Ni kan ju säga till i chatten, berätta vad ni tycker själva och hur det känns. Spelarna här, ja, vi ska ju hålla oss borta från spelet. Men är det som Per Berg sa när han var i, han sa så här, jag ska göra minst ett mål det här SM1, så. Då kameramannen Per. Vet inte om det är tillåtet. Vad står det här? Är det någon som är? De hejar på kommentatorerna. Ja, de hejar på kommentatorerna. Härligt, vad bra. Det tycker jag. Och på isbjörnarna är några. Och Samuel Hall hejar på isbjörnarna. Mm, gött. Säg vad ni tycker. Nu ligger de redo i alla fall. Jag tror att båda lagen är redo att köra igång. Bollen ligger väl i mitten, eller är på väg till mitten, verkar det som. Sen är matchen igång. Finalen mellan damerna, isbjörnarna och Black Mermaids i SM i Borlänge 2022. Här är Maserhallen, som man säger på Dalmål. Ja, nu, där går finalen. Nu är det igång. Wilhelmina är först på bollen, men tappar den, va? Ja. Ser det ut som? Nej, de passade upp till Caroline Åban. Ja, Caroline har den här. Nu har Vilma den igen. Yes. Nummer... Ja, Foxy Caro. Ja, vi har nummer här. Åtta. Det är ju och så ner, att det är isbjörnarna. Ner till Elin. Elin Hås ligger där vid korgen, precis. Och försöker och vänder det. Få bollen. Amso tog bollen, passade till Erika. Och här har vi The Beast, står det på ryggen. Nummer 10. Therese Blennert är det väl där i. Och i är på Agnes Hås bollen. Japp, Agnes in mot korgen. Försöker hålla kvar. Hon är duktig på att hålla i bollen alltså. Tillbaks ner till Therese, eller? Är det där Ellen kanske? Säft, tror jag. Det ja. Här är Therese i alla fall. Nummer 8. Nej, det är Caroline. Elin på botten med bollen igen. Ja, ni ser här. De simmar fram och tillbaks framför, vänder, försöker ta sig in under. Där ligger det någon på backplats. Nina ligger fram och plockar. Är Agnes igen. Hittar hon in. Nej, blir av med bollen. Duktiga anfallare som kommer och låser upp i försvar. Mm, det är bra. Forward. Nu, här, nu blir det läge. Här under, kommer under vänstern. Lyckas de få upp vänstern? Oj, där har vi armar. Och, i korgen. Vem är det som... Oh, det är så otroligt nära. Och det blir mål. Nummer 13. Det är Elin Hoas, var det va? Var det där? Ska vi dubbelkolla? Ska se, det stod nog 13 i alla fall. Det är ju bra det här när man har, vi ser här nu då. Här har vi. Ja, det var... Nej, det är nummer 13. Nummer 13, Elin Hoas sätter den första målet i finalen för isbjörnarna. Härligt, Elin. Okej, här går signalen och utsimmet. Saga håller i bollen. Black Mermaids. Det är lite ovant att se vita Black Mermaids ändå. Ja. Det känns lite som lite svårt. De har ju varit svarta Black hela helgen. Där har vi Levina, ja. Lagkaptenen i Black Mermaids. Eller vad säger isbjörnarna? Vilma blir lite ensam där i anfallet. Upp till ytan med bollen. Meja ligger under. Där har vi. Vem kommer ner? Oh, där bryts det av Black Mermaids som tar sig längs botten. Blir direkt påcheckade av två. Oj, det blir nästan halvskräck där. Ja, där är vi lite i gråzonen. Lin håller kvar bollen. Oj, och så lyckades Therese ta bollen. Ja, Therese kommer in bara. Tar med sig både boll och spelare in mot korgen. Oh, här fipplas det runt lite. Hon har ju ändå två spelare som hon håller bort här. Bra jobbat. Och får ändå iväg passen till nummer 6 Felicia. Som nu ligger med bollen under sig. Får över. Vidare till 98. Jessica Borgström Mellergård. Och här kommer vi som sagt mitt in i matchen. Väldigt, väldigt nära. Det blir en vit friboll. Vit friboll. För ruff. För är det ruff? Ja, för hårt spel. Ja, det var ju rätt, gick ju rätt hårt till där. Så det kan man ju tänka att det blir en friboll av det där. Då går fribollen till nummer 24. Jonna. 24, Jonna. Passar vidare till, är det Kajsa? Ska vi se om de kan etablera ett anfall här. De går in två personer på kvar. Japp. Snygg passning tillbaka till Jonna. Över till, vem har vi här nere? 83, ja. Erika Lindström. Mm. Håller bollen själv håller i hörnet. Bollen själv i hörnet. Försöker hitta en spelare. Elin är ute och stöter. Vänder upp. Elin spelar i vänster så hon ska ner och byta av här på korgen snart. Ja, här.
upp i klunga ovanför korgen. Hur? Det är ganska farligt. Ja, det, hur känns det som vänster när det ligger en klunga ovanför? Det blir svårt att dyka och täcka sin position. Så att det är lite störigt. Men det är... Och så undrar man, vem är det som tar bollen under klungan sen? Är det medspelare eller motspelare? Tappar de bollen. Där, in i domaren här. Och Nina tar bollen. Nina tar bollen, Nina Berggren. Tillbaka till Elin Hoas. Som vi säger, hon snurrar ju rätt mycket. Och det var Elin... tomt på korg. Nu gör de målare. Nej, nästan. Nej, här. Ja, duktiga anfallare. Där kom den forward precis i rätt tid. Sara stöter ut och tar bollen. Flora ner, passar ner till Vilma. Går in mot ensam målvakt. Ja, Vilma kommer själv. Backen kommer ner. Nummer 2 i isbjörnarna, Nina. Såg vi där. Levina som ligger och håller Levina. Boll. Lagkapten är Levina. De skulle behöva skickar samla upp boll lite och komma in fler samtidigt. Till Maria Melin Wittberg som tappar bollen där och blir av med den till, vem är det? Är det Meja där som... Ja. Nej, det är ju en Black Mermaid där som har... Nu är Vilma, kommer Vilma in. Här kommer Vilma. Oh, det farligt kommer spel. Vänster. Kommer en... Vänstern lade sig precis i tid. Och nu är det ett nackgrepp som gäller här. Ser vi. Det är ju... Är det Nina som är nere? Det var Nina. Black Mermaids lyckas få ut bollen. Åh, oh, nästan. Där. Snygg passning ner till vänstern. Tar bollen och skjuter ut från korg. Försöker se om man får någon med sig någon spelare. Men där är isbjörnarna snabba i sin forechecking och tar tillbaka bollen. Det är det man vill försöka göra i anfall. Tappar man den snabbt tillbaka... Så att man inte behöver simma hem hela vägen och tillbaks. Nu ändrar grejer. Ja, det är nära. Det är 1-0 till isbjörnarna. Och det var en droppboll som Agnes. Väldigt nära att få en till. Där var öppen korg en stund. Ellen ser efter bollen och börjar simma mot hörnet. Men blir låst av en vit spelare. Ja, nu är de på stycken där. Som väntar på ett misstag från Black Mermaids försvar. Tess håller bollen bra själv. Mm, de rullar bra där nere. Nu är, nu är det många isbjörnar där. Deras backar använder fötterna bra. Jag tror det var Ann-Sofie. Ja, det är det man vill. Man vill ha en back som liksom rätt kan trycka bort hotet. Inte sparka, det ska man inte göra. Bara fösa. Mm, det är lite svårigheten fösa när det hettar till. Fös bort hårt, exakt. Precis på gränsen där. Tills liksom Raffel, Manne eller Kajsa och Ingvar tycker att det är för mycket. Våra proffsiga domare som vi har här på SM. Ina som bryter. Nu kokar det i poolen lite. Där tar vi en droppboll. Ja, ner på botten. Här kommer någon längs med botten. Therese kommer igen. Therese tittar upp. Får hon med Elin där bakom. Isbjörnarna har mycket bollinnehav, precis, men tyvärr så samlar de inte in de har bollen. Anfall för att göra mål. Jag tror att de väntar på rätt chans. Jag tror att de vill gå in när det är mer än 50% chans att de liksom sätter den och så håller de bollen så länge. En så smart Mary taktik. Mary Price som lyckades där. Stoppa upp där. Japp. Nu är Elin Hoas. Nu blir det åka av. Nej, där gör vänstern bra. Håller undan armar och ben. Ser till att inte bli uppfångad. Det är svårare att där se numren på Black Mermaid-spinnarna. Ja, de är lite svåra. De skrivna lite överallt. Ja. Så matchar de många baddräkter också. De har ju bytt liksom. Man såg dem som Black Mermaids i Black. Då var det lättare att se. Nu har ju de... Det är Kajsa på målet nu. Tar in bollen mot bröstet. Kajsa håller i bollen. Skjuter hon ut. Japp, skjuter ut från kaklet. Får bort bollen från korgen. Men det är fortfarande så att isbjörnarna har kontroll. Ner bollen till Caroline. Nu kommer Caroline. Får hon ner bollen. Låst av Mary Price till tror jag. Levina, ja, Levina kommer in längs kaklet här. Vänder igen. Håller bort med fenorna. Medan letar efter nummer 2, Nina. Som passar vidare in till Felicia. Som har med sig... Caroline och där sätter de andra målet. Snyggt. Känns som det var Caroline eller Felicia. Eller tillsammans. Ja, det är, ibland är det ju så att man har fler händer på bollen. Mm. Det har ni ju också. Det har man ju varit med om och så får man se vem domarna då tycker får målet helt enkelt. Fast vi vet ju att det är ju allt som händer innan målet som här är grejen. Här har vi en blå timeout också. Nu är det timeout.
Är det Black Mermaid som tar timeout? Nej, det är isbjörnarna. Det är isbjörnarna. Isbjörnarna tar en timeout efter sitt andra mål. Och det är nog smart. Lugna ner spelet, ta kontroll igen över matchen. Inte låta det sprätta iväg. Och vi ser nog att det var Elin som gjorde andra målet också. Står det Elin Hås på den också? Det står Elin Hås på andra målet. Hon kan gå på andra sidan korgen. Ja, henne såg vi ju knappt. Ja, så kan det vara. Du får se på här på replayen då. Har vi här? Är det... Ja, hon är över korgen. Ja, det är hon som är ovanför där. Var kom hon ifrån? Ja, oh, kolla. Hon där, håller den. Hon trycker ner den längs med kaklet. Det ser nästan exakt ut som... Eller det var första målet. Det var nog första målet. Ja, och där kom andra målet. Ja, vi såg det första målet och sen såg vi... Men var det hon där på andra? Det var Elin Hås på andra sidan korgen. Ja, ner den. Så var det. Första kom hon uppifrån. Första målet, andra låg hon och smög där bakom korgen och lyckades få in den på den sidan. Perfekt. Halva halvleken har gått. Hur tycker ni det känns? Vad tror ni det kommer? Hur tror ni det kommer vara? Det får vi se. Det är ju bara första 7 minuterna som har gått. Det är ju fortfarande... Exakt. 2 mål är inte så mycket i Umeå rugby ändå. Nej, det är över 20 minuter kvar. Spelet kan vända när som helst. Precis, och det kan bli snabba mål, det vet man ju. När det vänder snabbt och man inte hinner tillbaka så kan det bli snabba kontringsmål. Men det är ju nu som Black Mermaids måste liksom komma på hur de ska bryta isbjörnarnas spel. För ja, de har ju greppet liksom, lite grann. Vi ser en stjäla boll ganska mycket i försvar, men ingen som följer med ut. Hon håller Anso i bollen men är fastlåst i fenan. Du menar isbjörnarna har bollen mycket? Ja, inte just nu. Ja, inte just nu. Nej, men jag menar generellt i matchen. Linn håller bollen framför korg, passar till Kajsa. Det verkar vara ett vinnande koncept att göra så. Så det gör ju Black Mermaids här med nu. Att de försöker... Passar till Ann-Sofie som simmar in mot korgen. Nu. Passar framför backen. Ja, där kommer ju Therese. Till Saga tror jag. Caroline var det Ångman som bara låser den. Passar Nej, ut. Anna var det. Var det Anna? Jag tror det var här Anna. Här är nummer 70 i isbjörnarna. Där har vi Meja. Ja. Vilma får loss bollen. Passar ner och till vänster. Här är Agnes. Ja. Agnes får ner den till nummer 8. Ner till Caroline. Det är väldigt bra att skriva så där på ryggen. Det är superbra. Här är Meja. Ser jag på fenorna. Den har väldigt fina fenor. Och sen har Jessica håller undan bollen från Linn. Passar vidare till Vilma. Japp. Som är lite ensam ser ut som. Ja, Vilma kör fram och tillbaka. Colombia style. Framför korgen. Lite blåsa bubblor i ytan. Ja. Nu börjar det här. Liksom, här är det klunga hela vägen ner. Till mittplan nästan. Det rycks och dras. Ska vi se vad domarna tycker om det. Nej, bollen. Kom loss. Är det Kajsa som har bollen nu tror jag. Kajsa får ner den till nummer 24. Jonna Nordström. De behöver få ner fler spelare på botten där som kan ta emot den där droppbollen som isbjörnarna får tag på istället. Precis, man behöver ju komma, liksom lite, komma lite under. Det är ju där nere man ska vara. Men hur har ni det liksom i ert lag? Är det backen som lägger sig under klungan eller är det forwarden? Eller? Vem har ni som... Vi tog nog forwards när vi spelade, för vi hade 3 forwards, 2 backar. Okej, okay. Så då var det forwards som skulle vara där om det behövdes. Ja. Men vi försökte ju låta bli klungor helt. Det är väldigt tröttsamt. Ja, det är ju det. Det blir ju där. Försvinner ju energin. Ja. Man kanske tänker att man får andas mycket när man ligger i klungor, men det blir ju inte riktigt det, för det hamnar ju vatten i snorken hela tiden. Precis, och någon som trycker ner den också. Nu är de nära igen. Vem är det som sitter där inne i... Felicia höll i bollen, passar ut den till Caroline som går Caroline ner ovanifrån på målvakten. Försöker ta sig ner med 2 spelare i och på bena. Och det är bra jobb av Black Mermaids forward där som arbetar bort anfallet. Ellen som håller i bollen Ellen, men är ganska ensam ja, precis. På botten. Ner till Levina. Nu är det 4 minuter kvar. 4 minuter kvar på den här halvleken. Och det står 2 Caroline och Felicia. Nere på botten tillsammans igen. Vänder upp, tittar efter medspelare. Nu behöver de lite hjälp här tror jag. Där kom det någon under. Elin Hoa som håller i bollen igen. Japp, nu är det Elin. Hon tar sig runt, släpper ner den. Tillbaka till Ellen. Nummer 12, Ellen Säv. Som tar sig upp. Tyvärr tycker jag vi ser ganska mycket den här matchen. Här är Felicia.
ja. Folk som är ensamma på botten. Det är lite tråkigt. Ja, de går inte så nära varandra, men de simmar liksom till varandra nu, verkar som. Oh, här har vi. Här är Caroline. Kommer under, men kommer inte in till korgen. Vänster upp lagkaptenen här i isbjörnarna som är ju Levina, va? Ja, nu väntar de lite vid ytan. Ja, nu verkar det som att de väntar in lite. Och passar ner, tappar bollen, fick jag ta den igen. Mm. Det är ju så när man leder med 2-0 då, och det börjar lida mot ett slut i halvleken. Då kanske man... Oh, nu var nästan målförsök igen. Oh, målchans igen! Är det Elin? Bra jobbat av målvakten. Åh, snyggt av vänstern där. Elin jobbar. Saga. Elin ville göra ett hattrick, Saga Blomberg, nummer 13. Ja, superbra jobbat av henne. Levina vänder upp här, passar vidare ner till Meja. Meja håller bort bollen, passar ner till Levina igen som sparkar till sig bollen lite snyggt. Här byter vi sport. Och nummer 11 försöker ta sig in under. Det är Maria Melin Wittberg, men tappar. Här sparkas det. Meja får tag i bollen igen. Meja börjar spela över och igen, perfekt. Bollen in i armhålan, passar bak. Vem har vi här? Vilma. Vänder, osnygg vändning. Ner mot korgen. Lyckas hon få tag i vänstern? Ja. Leta efter en medspelare. Ja, kompisens passa. Hittade Meja. Meja passade tillbaka till Nina. Eller ner. Den där vändningen var ingen lek. Hon lurade hela försvaret liksom. Och sen in. Här är vi Jessica som håller bort två vita spelare. Letar efter passningsalternativ. Fick bort bollen till Nina. 1:40 kvar på halvleken. 1:40 kvar. Ja, nu är det liksom sista svängen här. Sista svängen, Hökarängen. Fast vi är inte där, vi är i Borlänge. När man har pratat länge, då blir det så att hjärnan gör lite som den vill. Så är det. Den hittar på. Ska vi se. Nu har vi en. Oh, det är Felicia som ligger i stötläge. Oh, fantastiskt styggt. Så där ska det se ut. Bra, Felicia. Lite synd att vänta själv nere. Ja, de blir lite själv. Ser ni här? Kom backen lite sent och Felicia tog tag i det direkt. Använde axeln, tryck bort. Varken back eller anfallare som gjorde till. Det var tråkigt. Ja, så kan det bli. Det gäller ju att liksom se de där misstagen och använda sig av dem. Nu har vi inte långt kvar. Där står det 1:13 står det där. Blev det ett mål till. Mål nummer 3 för isbjörnarna mot Black Mermaids i finalen, damerna. 1 minut. Snygg bakåtpass. 1 minut. Bland Black Mermaids. Fast ja. Nu drappar bollen ner till... Till Wilhelmina som har en hängande i foten men lyckas liksom snurra sig loss. Anso försökte stoppa upp. Just det. Anso fick raka av som är den mest rutinerade spelaren i Black Mermaids. Som vi också hade en intervju här med tidigare idag som verkligen sa att om de taggar till här nu så kan de ge lite fummel om bollen i fingerspetsarna där. Ja. Nu blåser domarna av. Lite Hawaii rugby som vi säger. Attack mot icke-bollförare. Vi har en vit friboll. Vit friboll. Man får ju inte gå på någon som inte har bollen. Man har ni någonsin gjort det? Undviker lite drunkningsolyckor på så sätt. Exakt, och det är också väldigt, väldigt svårt det där. Man håller i någon, de släpper bollen. Man håller kvar en stund. Och så kan det bli. Det är en bra regel. Och det får domarna ha koll på. Det är kvar på den här halvleken. Vi får se om de hinner göra något mer. Mm, nu är vi i actionen mitt i här. Nu är ju Hansen med här. Spelet känns lite stressat nästan. Mm, nu är det lite bråttom. De känner väl att de har fått höra att det bara är sekunder kvar. Medan isbjörnarna kan ju kosta på sig att ta det lite lugnare än vad Black Mermaids kan. Dyk, dyk, skriker de här. Det är det ordet som brukar höras i hallen. Och där slutet. Var första halvleken över. Yes, första halvlek klar mellan isbjörnarna och Black Mermaids. 3-0 står det till isbjörnarna. Ja, spännande match. Är det verkligen? Mm, det är kul. Jag vill ändå berömma Black Mermaids försvarsspel med tanke på hur många anfall som isbjörnarna får fram. Ja, de har haft många chanser. De har stått emot väldigt mycket. Och det blir liksom de våg efter våg efter våg. Spelare.
tycker att deras anfallare dyker väldigt bra i försvar. Det gör de. De är där. Låser ofta upp. Där har vi då, i det här målet som visas nu, där var vänstern inte väldigt ensam. Mm, precis. Det vill man ju inte vara. Då vet man att det är... Man blir mycket rakt. Tröttare snabbare när man ligger i just försvar jämfört med anfall. Ja. Just det. Det är ju där man vill vara. Man vill ju vara i anfall och samtidigt kunna liksom återhämta sig i anfall. Då anfallen har man ju den bästa positionen. Försvar, kan man säga. Exakt. Ja, bra. Vi är strax tillbaka igen härifrån kommentatorbåset. Lovisa, Sofia och jag. Strax tillbaka alltså med andra halvlek. Tack, tack.
Okej, okay. Då är vi tillbaks. En minut kvar till halvvägsstart. Vi drar på alla spakar. Så, hörs ni bra? Vi hörs. Du hörs lite dåligt. Jag tror du måste ha en lite närmare där. Så. Hörs jag bättre nu? Nu är det lite bättre. Nu hörs. Yes, nu är det bättre. Så. Ja. Andra halvleken. I finalen. Damernas final. Under SM. 2022. Det är en bra match. Det är hårt. De får ju slita alltså. I matchen. Där går finalen. Nu är det lång igen. Nu har vi en ganska ovanlig vinkel filma. Att se på kasta filmat. Bak bollen till Elin Hoas. Elin är där och håller i bollen. Över till nummer två. Nina får passen, simmar in mot korgen. Snurrar. Det är nästan omöjligt att hålla i de där benen. Det är sjukt. Som en skruv bara. Sen runt har vi Agnes Hoas där på andra sidan. Får vi över? Nej. Ner till nummer 61, Elin Dovervik. Simmar runt tillbaks till Elin som kommer ut. Nej, det är Agnes. Det är Agnes menar jag. Det var ju Agnes här, som kommer ut och hämtar bollen. Det där. Ja, där vimmar bollen, lås av två Black Mermaids. Och där har vi Elin. Ihop med nummer 10, Therese. Ner till Elin. Som vänder upp. Och Maria som simmar ner. Maria i ett nytt anfall. Mm. Forwarden är på. Ger inte upp. Fortsätter jaga. Jagar även en andra gång. Sen måste de upp ta luft. Det är ju så lite grann. Ja, vakta lite ytan nu. Att liksom huvudet ibland. När man inte... Man får ju diktera lite hur länge man är nere ibland. Nu går de in tre isbjörnspelare. Det är bra. Sara på korgen. Håller emot bra. Oj, nu. Axel i korg såg jag där. Bra att de inte... stötte där, då hade det blivit straff. Japp. Vad händer om man har såklart axel i korg och någon anfaller? Vad händer då? Då blir det straff. Det blir straff då. Räknas som killning. Precis. Då blir det killning. Och hur är det att ta en straff som vänster? Jobbigt. Oj, det är ju en stor press. Ja. Jag skulle säga att det är lättare att lägga en straff än att ta en straff. Jag tycker tvärtom. Omöjligt att ta en alltså. Men du förstår, det är inte så superbra att lägga straffar. Två isbjörnar igen in på ett fullt försvar. Japp, det är Caroline som håller Caroline, i bollen simmar upp och ner lite grann där. Upp och ner, hämtar lite luft, drar ner igen här. Nu är det så att hon vill göra mål kan man säga. Passar ner vidare till Vilma som Vilma fortsätter som, oj, ner det. Den. Oh, det var ju det var nära. Mm, det bra var försvar av vänstern i där. Lite i korgen. Kajsa försvarade. Mm. Nummer 5 har vi här. Det är Ida Gustafsson. Passar till passa. Nummer 11. 11 Maria. Maria. Under, nere under har vi en knack. Nummer 4. Levina. Håll in bollen, simma mot korgen snabbt. Går in ensam mot ett fullt försvar. Nu håller Levina nummer 4. Ja, kanske man. Står ju 9 här. Det går bara 9 vi som nästa över här. Korgen igen. Det står 4 på fenorna. Nej, det står 9. Det är bara... Det är bara att det 9 ser ut som en 4. Okej, okay, det är uppfattat. Och den nummer 9. På armen står det 9. Pass till Elin Dovervik. Yes. Klockrent. Här fortsätter det och vandrar neråt. Ner till Jessica. Och Felicia som simmar in nu. Mm, tar sig runt Black Mermaid-spelarna. De är väldigt många där ute. Vilket gör att det blir färre på korgen. Ja, ensam vänster en stund. De jagade väldigt långt ut. Och det kommer backar nu saknas. Kanske betalas. Oh, det är så nära. Nu är det ju bara en. Och där blir det mål. Vem nummer 8. Nu var det liksom 4 Caroline Åman som låg på korgen. De tog korgen kan man säga. Ja, backen har inte riktigt ner där. Det är ju väldigt svårt så för backarna och målvakten att komma ner till korgen när man får kanten, plats studs, tillbaka in, tjuff, där. Nu är vi 3 som har tagit korgen och så kommer den fjärde. Det kan man kalla för ett mål. Försvara. Nej. Nej, det var... Levina, nummer 9. Levina fick målet. Ja, fast de var ju rätt många. De var, ja. På den. Men sekretariatet... Nu skriker de lite på ytan på varandra. Attack mot icke bollförare. Ska vi se. Det blir en blå utanför friboll. Spelplan va? En blå friboll.
Nej, det var icke-bollförare visade med handen. Ja, det ser vi vad de beslutar där. Det är lite olika, domarna visar lite olika. Han höll sig för handleden först. Nej, det var utanför plan. Utanför plan. Bollen helt enkelt åkte över ytan säkert. Elindor, vilka använder fenorna? Ja, där ligger hon. Får ner bollen till Felicia som letar sig in längs kaklet i backen. Kommer ut med en forward på ryggen. Passar ner till Therese. Ja, Therese försöker hitta ner till... Vem var det? Så det är Agnes försöker ta passa vid korgen men blir låst av två Black Mermaid-spelare. Ann-Sofie tar ut bollen. Där var det stopp. Men blir låst direkt av Caroline. Ja, Caroline som skickar ner bollen till Vilma. Till Vilma som tar sig in, tappar lite bollen på vägen. Elin Hoa som är här. Lin tar bollen från dem och håller fast i den. Fumlar lite, ger bort bollen till Elin, har bollen igen. Elin som vänder runt, passar i tillbaka till Maria som tar sig ut i hörnet, vänder. Skulle behöva någon som dyker och hjälper till där. Passar igen. Men nu är du lite trött efter den där. Jag tror att de är lite trötta. Jag tror det. Att det är nog trött med överhuvudtaget. Nu är det ju sista rycket liksom. Nu måste Black Mermaids göra någonting. Och de gjorde en tunnel som bollföraren kunde simma in genom. Där har vi Sara som försvarar. Ja, nu är det fortfarande attack från isbjörnarna här. Det är liksom hela tiden. Ja, Black Mermaids, nu måste ni lägga på kol här om ni ska ha någon chans att ta den här. Bollen tappar ner, Sara tar bollen, simmar upp till ytan. Går upp, rakt upp, passar ger över bollen till Erika. Erika. Lindström, back. Ska de behöva komma ner på botten lite igen? Droppboll. Nina simmar ner, tar tag i den först. Nina lägger över till 11. Maria som går med korg med Elin Håas. Och nu blir det farligt. Ensam här kommer passen. Nej, blir det mål? Ja, nu är det. Och det blir mål. Elin Håas igen. Ett tredje mål för henne. Superbra. Bra jobbat, Elin. Okej. 5-0. Vad säger klockan, Loke? 9:28 står det där, precis. Ja. Målet gjordes när det är 9:28 kvar. 10 minuter kvar. Och det är 5 mål mot 0. Black Mermaids har ett starkt försvar i början, men sen lyckas isbjörnarna trötta ut dem mot slutet och kommer in där när resten inte riktigt orkar dyka. Mm. Det känns som backen är lite frånvarande ibland. Backen, ja, det är ofta en ensam vänster på korg, ser vi. Ja, det blir så att backen inte orkar ner. Men de kommer ju också i flera vågor. De liksom verkligen kommer ju igen och igen. Attacken mot icke-bollförare. Vits friboll. Ja, det är lite olika lägen. Om man vore isbjörn, hur skulle man känna då? I en sån här match. Ja. Om man spelar dem, då skulle man känna att man har läget under kontroll. Ja. Eller? Aldrig säkert. Nej. Det blir nog svårt att vända 5-0 på 10 minuter. En felaktig start här kanske. Ja, där får de börja om med vit fribol. Hur skulle ni tänka om ni var Black Mermaids nu då? I den här alltså, det är ju aldrig omöjligt att vända. Men om man tänker att de är 4 färre än isbjörnarna, så är det ju svårt, de blir tröttare. Ja, det är svårt att ta tillbaka. Och det är inte kul att spela i ett så stort, om man tänker 5-0, hade det varit 1-0 hade det varit enklare att tagga till och försöka göra det där målet, men nu 1 och 2, då känns det ju ändå som att det finns kontakt. 5, då börjar det dra ifrån lite. Jag tror det är viktigt för dem att bryta nollan. Ja, det tror jag också, att de behöver liksom få det första målet och sen kan det ta fart liksom. Lite peppet, adrenalinet från att göra mål. Där har vi Lin som har bollen. Passar till Kajsa. Som simmar in framför, håller bort bollen, passar vidare till... Japp, är det Ann-Sofie? Nummer 5, Ann-Sofie. De behöver få ner fler på botten där. De rullar snyggt i hörnet. De rullar bra, men det gäller att komma in på korg. Här gäller det att hitta vägen in. Nummer 13, Saga Blomberg. Går ut mot mitten. De skulle behöva ligga kvar lite efter de lägger passarna också, så att de får fler passningsalternativ. Just det. Vilma som försvarande anfall ligger i vägen, blockar. Ja, det är det. Först har man en pass och sen ligger man kvar för att kunna liksom stötta. Black Mermaids har bra bollkontroll och passar till varandra. Nu går de in på korg, men de gick in lite ensamma mot ett fullt försvar. Ja, isbjörnarna har ett starkt försvar där. Ja, nu blir det koppling. Isbjörnarna vänder.
Therese som har bollen. Therese passar och Nina. Till Nina. Jajamän. Går in på. Hur känner hon det? Två stycken. Och en vänster. Ja, nu kommer försvararen anfalla nu. Bollen ner till nummer 11. Maria som försöker hitta ner med bollen ner. Bollen åker, går neråt. Tillbaka till Vilma ensam mot tre vita spelare. Då är det nog stopp. Ja, det här det är i alla fall Black Mermaids. Kan du vända nu? Har fått. Och där får vi här vänder igen Therese i mot Korin. Kajsa hamnar ner i tid. Jag tror att det var tillsammans. Therese gjorde förarbetet och jag tror att fick Maria 11 hjälpte till att trycka ner den. Ja, vem är det som får målet? Det är frågan. Jag skulle nog säga att den ändå tycker ni. I mot Korin nästan nere. Ja, den hade inte gått ner utan den där sista trycket från nummer 11. Så hon fick. Det är Maria Melin Wittberg som sätter den sjätte målet i matchen. Kul att hålla på undervattensrugby. Vi ser en vit timeout. De är lite trötta här i Black Mermaids. Nu blir det timeout. Och vi har mycket stöd för isbjörnarna i live-chatten. Ingen hejar på Black Mermaids där. Nej, de har det. Även isbjörnarna har flest fans på chatten och flest avbytare. Kanske för din stor blandning av lag i isbjörnarna. Just det, där har du en stor bredd. Det är Gotland, det är Umeå, det är Luleå. Kristina Säf skriver bra isbjörnarna. Jag antar att det är en släkting till Ellen. Ja, det är mamma. Vi har redan hälsat mamma Säf. Mamma har fått vinkat till. Hon sitter med där. Ja. Isbjörnarna taggar till ännu mer där borta. Jag tror att... Här blir det blir en tuff uppförsbacke för Mermaids. Men de är ändå ett fantastiskt lag. De har en otrolig lagsammanhållning och roligt när de spelar. Jag tror att det hade varit ganska jämnt om de hade haft fyra spelare till. Hade de haft sitt fulla lag? Ja, det hade det nog varit. Det krävs rätt mycket. När man inte får det här avbytet, då måste man spara på krafterna. Liksom. Då kan man det inte, kan vi verkligen hålla med om. Då kan man liksom inte pressa fullt ut. Av egna erfarenheter. Så. De två ensamma vänstrarna i Felix Divine här, som har legat och hållit korgen tillsammans själva i en hel dag. Här ser vi i chatten Magnus Lindstrand som skriver heja Mermaids. Där kom det. De får lite support också. Härligt, bra där. Bra, visa vad ni tycker. De är lite underdogs nu. Supporta lagen här. Jonna Nordström som gick ut med bollen. Svårt för dem att vinna, då behöver de göra... Murray Price som passar ner igen. Fast nu verkar... Oj, nu är det mycket fummel om bollen här. Fast Black Mermaids tar den. Ann-Sofie börjar simma in mot isbjörnarnas planhalva. Ut mot kanten. Får ner bollen igen till spotten. Det är där den ska Sara vara. Sara har bollen nu. Spark i ansiktet. Vända runt. Innan. Ja, där har vi precis... Ina Samuelsson såg vi där. Som är det också... Murray Price som lyckas få bort bollen till Kajsa som passar fram till 14, nummer Lindberg. Utjämning där på botten. Nummer ibland Lindberg. Behöver man det. Ja, nummer 14. Vem har vi här nu då? Sara tappar bollen till Tess. Lite fummel. Tess får tag i den. Passar vidare. Passar ner till Tess igen. Fint passningsspel. Carolina hänger med. Får... bollen där, Carolina försöker tvinna sig ur, får lite Maria stöd. Får bollen i ytan. På botten lite mer. Maria sitter fast, passar vidare ner till Jessica. Men hon är ensam mot ett fullt försvar, så och hon behöver få lite Felicia. Hjälp där. Felicia håller bort, vänder upp, passar till in. Bak till Caroline. Och nu kommer Agnes. Agnes går in och tar plats i korg. Flyter in under, får passa ner och trycker upp från botten. Nära. Men blir upplåst av tre Black Mermaids-spelare. Hittade positionen i alla fall helt perfekt. Passar till Lin som passar till Erika som blir fastlåst av tre isbjörnar. Det skulle ju vara kul om Black Mermaids fick i ett mål i alla fall så att de inte blev nollade. Ja, det är ju där man jagar i en sån här match när det blir så. Och sen kan du som sagt ge tändningen att jobba vidare. Jonna ligger på Elin där. Elin. Pass tillbaka till Agnes. Till Agnes.
Ska få hjälp av Felicia. Som vänder upp, håller bort igen, tar sig, vänder till andra sidan. Lite långpastar, men de fick tag i den igen. Får ner bollen. Pass till Elin Dovervik som simmar in i hörnet. Eller nej, vänder och vänder runt igen. Simmar tillbaka lite. Och här har vi Agnes igen. Så de är väldigt bra på att hålla bollen i rörelse. Agnes vrider sig runt och får ner bollen. Jajamän, till nästa isbjörn som farligt läge där. Bra försvarat av Black Mermaids. Ja, det tog de bollen, men förlorar den igen tillbaka. Och där går bollen ner till... Vem är det som får den till slut? Amso kämpar, fick loss bollen. Ja, och där kommer Nina som inte ger upp. Nina ska ha den där bollen, så är det. Ja, så blir det. Och där blåser domarna av. Men. Attack mot icke bollförare. Ja. 4:30 kvar av finalen. 4:20. Det är alltså 7 mål på 4:20 som ska klämmas in. Mm. De vill ju sätta den här bollen. Vi har en vit friboll. Attack mot icke-bollförare. Ja, vit friboll. Nu vill vi ha ett mål här för Black Mermaids. Det har de förtjänat i den här finalen här i Borlänge. Sista matchen för dagen också. Här har vi en till som hejar på Black Mermaids. Vad heter den här personen? Eva. Eva, hej på Eva. Kul att du kollar på undervattensrugby. Och Rami som säger att hejar på Mermaidsen och synd att de inte är lika många i antal som isbjörnarna. Ja, det exakt. Gör en väldigt stor skillnad. Det är bra Rami, det är precis. Vi känner likadant och förstår att det är det som händer. Man vill ju ha lag, fulltaliga lag mot varandra. Och i framtiden så är det det vi jobbar för inom sporten här i Sverige. Simmar Anso in mot korg. Ett fullt försvar där. 4 spelare mot 1. Mm, då tar det stopp kan man säga. Men hon håller fast bollen. Mm, men håller man kvar bollen då kan man komma i nästa våg. Och får man ner bollen då så... Nu ser du. Nej, där är det stopp. Svårt att dyka ner där direkt över vänstern. Mm, där är det ofta ganska upptaget. Isbjörnen får tag i bollen igen. Ja. Passar ner till Jessica som blir direkt låst av 2 vita spelare. En lång pass, men... Nu är det som att Black Mermaids har liksom levlat upp här och försöker bara fortsätta. Therese och bollen tängare. Simmar mot öppen korg. Therese tar sig fram. Tar sig förbi 1, tar sig förbi 2 spelare. Tappar bollen, men skickar ner den igen. Till Agnes som måste upp och ta luft. Och vi har bollen hos Caroline igen. Och här kommer Jessica spelare. Under va? Och lägger sig ner. Får Jessica bollen? Nej, vi skickar in den till Maria. Maria. Men både back och anfall håller emot det. Japp, de såg den. Lite ensamma isbjörnarna i anfallet. Felicia tappar, fumlar men tar tillbaka bollen. Och någon får någon som ryggsäck. Nu har vi filmare mitt på planen igen. Ja, det är lite jobbigt som spelare. Planen blir mycket mindre där. Ja, precis. Här ligger det liksom en kameranisse och ska vara med i spelet. Men det känns som att det är ingen som har simmat in i hans än så länge. Eller Per. Kanske simmat in i kameramannen, men inte själva kameran. Nej, vi ser. Vi får fråga sen och se hur det är. Han försöker... Bra försvarat där av isbjörnarna. Där, här kommer nu... Simmar in mot Sara som ligger på vänster. Ligger hårt där. Det ligger hårt, men ingen kylning vad jag ser. 2 minuter kvar. Det är 2 minuter kvar av finalen. Vilma gav bollen till backen. Där. Precis som man ska göra. Japp. Fighten fortsätter. Det är ingen som ger upp här. Här fortsätter det. Har vi en stor... ensam Black Mermaid-spelare. Är skulle behöva lite mer hjälp. Sista. 2 isbjörnar som ligger under klungen, men ingen... Ja. Anso som blev av med bollen där faktiskt. Ja. Men det är ändå Mermaid som får bollen. Ja, nu går de mot Koi. Det var riktigt lång pass. Den passen var lite optimistisk. Linn är yngst i Black Mermaid, så hon är bara 15. Ända under... Vem var det, sa du? Linn, nummer 14. Linn, ja precis. Linn är en 06a, lika gammal som Albin faktiskt. Kom vi fram till. Där och kommer Elin in. 15 år och spelar SM emot... ett isbjörnarna som är riktigt bra här idag. Riktigt bra. Där har vi Felicia som ligger ensam på botten. Får hjälp av Lelina där. Men ser hon? Ja, hon ser. Dricka 1 minut. Sista minuten i matchen. Lina? Nu gäller det. Ja, det var sista minuten ska Black Mermaids få in ett mål till. Eller blir det
ett till isbjörnsmål. Oh, Levina gör mål. Ja, Levina tar sats ifrån kaklet i hörnet och pressar bort allt motstånd som ligger i vägen. Snyggt. Det var ett långt dyk av Levina. Otroligt snyggt. Ja, välförtjänt. Isbjörnarna. De kämpar på. Nu är det mycket support till Black Mermaids i chatten. Ja, nu är det många som Andrea är med Black Mermaids. Andrea skriver, heja isbjörnarna. Det är klart. Och Emmy Andersson, heja Black Mermaids. Isak Andersson, kom igen Mermaids. Ja, du ser. Det är härligt att höra er kärlek där ute i streamen. Emma Lindström, under den sista minuten med dem. I damernas final. Och Samuel Hall ger beröm till Sara för ett bra försvar. De är lagkamrater i vanliga fall. Levina. Polisen. Ja. Passar ner till Carolina som har simmat in så där förut. Oj, oj, oj. Det var en otroligt fin inkilning där. Nu är det attack holding. Mot icke-bollförare. Ja. Ja. Och det är vit friboll. Vit friboll. Black Mermaids får här nu, kan man säga, sista chansen. Minuterna tickar iväg. 11 sekunder kvar. Oj. Ja, det är nu eller aldrig. Om man säger så. Det blir svårt att få in ett mål på den tiden. Ska det bli ett mål så är det nu. Spurtmål. Det är rakt på korg och bara flytta på alla. Det finns ingen tvekan här. Det är bara ös på bara. Kajsa simmar in snabbt. Ja, bara in på korgen. Ja, den vändningen kostar nog den chansen. Johanna passar fram till Erika. 2-1. Matchen där, över. Där går slutsignalen i finalen. Damernas final mellan Black Mermaids och isbjörnarna. Så, toppen! Isbjörnarna tog alltså hem guldet i första riktiga damessen på 2 år. Ja, mm. Och innan dess så hade Black Mermaids funnits varje år sedan 2010. Ja, det är Black Mermaids har tagit den. Finns för isbjörnarna. Isbjörnarna är överlyckliga där borta. De trodde att de... Ja, det är tårar där borta faktiskt, är det. Det är överlyckliga isbjörnenspelare. Härligt att se. Gött. Nu har bokalen bytt lag helt enkelt. Då får de hålla den ovanför huvudet och ett år tills det är dags för nästa SM. Då är det ni, va, eller hur? Då är det ni som... Oh ja. Då tar ni guld. Såklart. Ja, såklart. Jajamän. Yes. Men jag tycker ändå att Black Mermaids försvarade bra. De släppte bara in 7 mål. Åtta mål. 8 mål blev det. Men vi släppte in 23 mål blev det mot isbjörnarna. Ja, just det. Vi släppte ju in 38 mål totalt tror jag på 2 matcher. Men ni var bara 7 stycken. Alltså, måste säga, det är hatten av. Vi kämpade, vi gjorde vårt bästa. Jag tycker att det är... Ja, det är bra jobbat. Det är bra men utan oss så hade det inte räknats som ett SM i år heller. Så att Nej, vi precis. Gjorde ändå att isbjörnarna och Black Mermaids kan få medaljer. Det är tack för er. Ja. Tack för oss. Härligt, grymt. Stor bra. Insats. Tack så mycket. Tack så mycket Lovisa Lidgren och Sofia Axelsson för ett härligt kommenterande. Och ja, vi ses väl i någon badhus någon gång. Ja, men definitivt. Gör vi. Tack så mycket. Nu ska vi försöka hitta över till en intervju här med Albin. Ska försöka få tag på, tror jag. Jag tror att de ska försöka få tag på Levina och Felicia. Och se vad de har att säga om den här grejen. Om det här är guldet som de nu har vunnit från de förra mästarna som helt enkelt vann för förra SM:et som var för 2019. Och innan dess har ju de också haft den här titeln ganska länge. Det är förändringens tider. Och vi får se hur vi hamnar där. Vi har i alla fall haft otroligt kul här i kommentatorbåset och i poolen i den här produktionen. Vi har fått testa en hel del roliga grejer. Vi har ju fått till det här med alla replays och nu är vi inne på det här med highlights som vi ska försöka få ordning på. Och förstås evolvera i vårat intervjuande och vårat kommenterande. Har vi här er på chatten. Jajamensan, står det grattis till guldet i isbjörnarna, säger Kristina Säf.
André Öberg, SM-guld. Härligt. Samuel Hall, starkt försvar av Sara där, imponerande. Ja, det är många, många hejar upp. Det är 70 stycken faktiskt skärmar som går nu med det här matchen. Och det är väl vad det har legat på ungefär under det här SM:et. Väldigt, väldigt glada isbjörnar som är otroligt stolta över sig själva. Och imponerande. Imponerande spel. De har haft greppet av över alla matcher det här mästerskapet. Japp, vi återkommer snart med intervju av Albin och med segrarna helt enkelt. Strax tillbaka och sen avslutar vi nog det här SM:et efter det. Bra. Strax tillbaks. Ja, vi kommer nu tillbaka här där vi ska prata med lagkaptenen Levina och troligen med, jag ska se om det kanske är det Felicia som vi har med oss här eller är det någon annan? Japp, vi har i alla fall Levina Johansson och Wilhelmina Thien som är på ska intervjuas här. Det blir inte Felicia, det blir Wilhelmina Thien och Levina Johansson. Vi lämnar över till de där, till flygande reporten. Nu är vi igång. Ja. Vi har precis vunnit SM-guld. Ja, tack, tack. Och det är bara en fråga. Ja. Och det är hur känns det? Bra. Ja, men hur bra som alltså, det här är vi preppas för hur länge som helst. Ja. Alltså vi kom hit och vårt enda mål var att vinna. Ja. Och vi visste att med det här laget så gör vi det. Ja. Och vi har gjort det. Vi har spelat precis som vi vill. Mm. Hela helgen har precis som vi vill. Och vi lyssnar på instruktioner. Och att vara lagkapten för de här tjejerna. Det är alltså... Det är Nej, men det var så kul också att se liksom, det här laget mogna. Liksom. Så att bara se liksom, hur vi växer liksom, år för år. Både taktikmässigt och psykologiskt kring det här. Att spela matcher och tajta matcher. Och så. Mot ett bra lag. Alltså, de är bra. Så att det är jätteskönt att få äntligen sätta det. Precis som du säger, vi har utvecklats otroligt mycket. För vi har spelat med de här länge nu, DKB länge. Ja. Och vi har verkligen, alltså i år var det vår tid att vinna. Förut har det inte varit det, men nu var det vår tid och vi vann liksom. Ja. Så, och hur kändes finalmatchen? Ja men som sagt, precis som vi ville. Vi sa att vi skulle spela vårat spel. Ja. De får bara anpassa sig efter oss och det var det som hände. Och vi hade jättekul. Ja, och då är det därför vi vann också liksom. Ja. Men alltså jag minns typ aldrig den här matchen. Man spelar och sen så är man klar plötsligt. Ja, men vad kul nog hade under tiden. Ja. Det är väl typ kul nu. Mm. Jag ska inte hindra er mer för att gå och fira med ert lag. Ja. Så det ska ni få göra. Fantastiskt underhållande match att kolla på. Tack. Härligt att se. Ja. Så gå och häng med ert lag nu. Ja, det ska vi göra. Tack så mycket. Tack. Yes, där. Grattis till isbjörnarna och Levina Johansson och Wilhelmina Thien. Jättefint, man ser liksom den gedigna glädjen av att äntligen få dyvla till Black Mermaids. Härligt. Ja, vi tackar väl från oss här i Masterhallen i Borlänge 2022 från streamingteamet. Det har varit det i Loke och Hanse, Stålne Sandblom och det är Albin och Per Berg och jag, Palle Paulsen från Bottenskraparna som har kablat ihop den här produktionen. Vi har hört mycket från er i chatten med, fantastiskt att det är så många som följer med och vi ses i framtiden i något badhus i vårt avlånga land. Tack ska ni ha och adjö!